Aha, vi är tillbaka från natten i regnskogen. Nu gott folk, ska jag visa er min stolthet. Välkommen till mitt zoologiska museums lager. Här har jag samlat alla grejer, skelettmaterial från mina expeditioner under åren. Och här är även lite levande djur. Kom, ska ni se här. Om vi går bort och tittar här så har jag massor av expeditionslådor från mina expeditioner. Och här, ett skelett från Komodovaranen, världens största ödla. Och om ni kommer ner här och tittar, förutom nakenmarsvinet Kerstin, så är diamantskallormen Claes Erik min bästa vän här i livet. Han ska vi hälsa på lite senare. Och här, en atlasspinnare bland de största fjärilarna i världen. Och här är fullt med material. Och om ni tittar här borta, 1939 var jag i Indiska oceanen. Här har jag material. Och här, Kongo-expeditionen 1948. Icke att förglömma. Fantastisk expedition. Och här är några riktiga häftiga små gynnare. Kom, ska ni se här. Detta är axolotler. Och vad jag har hört så är det såna här axolotler som är med i det nya datorspelet Minecraft. Så de ska jag berätta mer om. Okej. Nu har jag två stycken axolotlar här att visa för er. Den ena ser ni att den är lite vit och med röda gälar. Den är nästan albino kan man säga. Och den andra här, bruna här, är vanligt färgad. Och nu kommer det häftiga här med axolotlar. Nu ska jag bara ta upp här och se så vi får det rätt vetenskapligt här. För det måste vi få. Okej, axolotl. Vetenskapligt namn. Ambystoma mexicanum. Finns bara i våtmarker och ett par sjöar utanför Mexico City i Mexiko. Aha, okej. Okay. Så de här finns alltså bara utanför Mexikos huvudstad, Mexico City. Det finns ingen annanstans i hela världen. Och det är ju inte riktigt bra. För ju mer vi människor breder ut oss i storstäderna och andra städer, ju mindre levnadsutrymme får till exempel axolotler, eller även i Sverige våra svenska groddjur. För det är faktiskt så att axolotler är en slags salamander som tillhör familjen mullvadssalamandrar, men de är i larvstadiet. Vi i Sverige, vi har två stycken salamanderarter. Vi har mindre vattensalamander och större vattensalamander. Och detta är inte några vattenödlor, utan det är stjärtgroddjur. Sen att de har en liten stjärt här så. Så de är alltså mer nära släkt med grodor än vad de är med ormar. Och axolotler är i larvstadiet. För även våra svenska vattensalamandrar lägger ägg och får vattenlevande larver som simmar runt så här. Sen går de upp på land och får svans och ben och hela köret. Och så förökar de sig igen. Men det coola med våra axolotler här är att i detta larvstadiet och då de lever under vatten, då kan de föröka sig också och få ungar faktiskt. Det är ingen annan salamander som kan. Det är det som är det coola med dem. Och om man tittar på de här så kan man se lite deras gälar sticker ut här vid sidan. Och även den bruna kompisen här som är så kallad viltfärgad så här. Och det är riktigt häftiga djur detta här. Och de måste vi ju bevara eftersom de är så ovanliga och finns bara på ett ställe i världen. Nu ska ni tillbaka i akvariet kompisar. Nu var axolotlarna inne igen. Nu är det dags att träffa Kerstin och dricka kvällste. Mm. Kerstin, min gode kompis, du skulle bara veta. Vi har varit och fångat flygande hundbajs i regnskogen nu som vi ska testa som ingrediens och så. Men nu idag ska vi först äta ekologisk bananpaj såklart. Den absoluta favoriten här. Mm. Den smakar inte pungråta och pissmyra den inte, Kerstin. Den är riktigt god den här du. Mm. Nu gott folk, ska
ska jag och Kerstin gå och knyta oss. Imorgon ska vi dock lära oss om ett nytt djur som faktiskt är precis lika naket som Kerstin.